Ska jag titta på fröna innan jag går ut? Ja, jag ska också filma det. Se vad vi gör. Vi ska göra. Titta på fröna. Oj, vad mycket kartonger. Och jag har laddare. Ja. Det känns som den här mobilen laddas hela tiden. Här! Jag kan köpa en ny. Jag skulle behövas under semestern, men inte innan. Jag har lite mer tid innan jag. Du tappar förra filmen också. Ja, jag tappar visst allting. Vad gör du? Jag vet inte. Nej, jag lade på grejer här. Så. Den här är rödbeter. Mm. Oregano. Mm. Krasse. Blåklint. Vad gör du? Inget. Jag bara tittar på fröna. Ja, bra. Lök. Sockerärtor. Mm. Sallad. Tomater. Morötter, olika färger. Jag tror vi köpte någon. Här står vi. Oj. Det står vilkenstans vi har köpt. Här. Mm. Det mesta. Det är egentligen inne samarbete. Nej. Ännu mer tomater. Jag vet inte, men man kan vara samarbete med de där som. Ja, det kan man. Gurka. Mm. Och massor med tomater ser jag här. Jag tror ju på en. Nej, jag tror det han. Mot pappan. Min pappa. Han går ut. Tre tomater. Du måste. Petunier. Mm-hmm. Och den är fulladad. Sallad. Mm. Och ringblomma. Mm. Yes! Förlåt. Varför jag jobbar på varje video? Det vet jag inte. Sådär. Så. Och. Nej, det svingar. Så. Vi filmar. Vi ska ta på oss. Vänta och sikta mig. Oj. Jag måste bara lägga undan ner snart. Bara en liten stund. Vi kan prata samtidigt som ni ligger undan mig. Ja, just det. Jag påsar bara. Ja, påsar. Jag måste bara filma Lindas dags för påsar. Jag får inte gå på mina. Jag har ena foten så. Och ena foten så. Måste ha någonting att slänga på gräsen. Ja. Mycket sak. Jag måste bara ta på mig. Och sätta mig. Ta en liten stund bara. Här är grejerna som. Det är inne samarbete. Nej. Mamma, köper det istället för att bara slänga det kan man odla det om det går. Mm. Jag måste bara hålla klockan. Hoppas ni hör ganska bra nu. Hoppas inte blåsigt ute. Det nej, ser inte så ut som det. Vad gör du? Jag har klätt på mig. Okay. Jag är lite sur på den här. Jag visar jackan. Nej. Så här. En jackan som är så dålig. Mm. Och jag ser inte någonstans. Hon satte. Nej, gör inte det. Man ska ju inte säga någon att någon affär är dumma. Ska jag gå tillbaka till den affären sen? Mm. En hjärm som inte används så mycket. Mm. Här. Såna där. Vi går ut. Hoppas ingen är här. Så.
Så där Linda ska blåsa. Så där. Så där. Dags för pannan. Så en nyckel till. Varför? Fråga kurven. Är man når huset där? Det vet jag inte, så ska vi min pappa. Ja. Jag gissar 30-40 ton kanske. Jag tror 40. Eller möjligen 40. Det var väl själva den. Jag säger som katterna. Här är pappa som ska fixa. Ett växthus va? Ja, här är pappa. Ja. Jag tror inte ni hörde honom. Åh, ganska varmt inte. Här är tåkigaste. Jag måste ta bort de här kiskorna innan jag får spadet. Ja. Då ser vi ut det. Äntligen lite skugga. Vi känner dem bra, vet du varför? Nej. De blir som solglasögon. Då klipper jag byta hela tiden. Ja, så bara ta av mig. Är du varm? Ja. Vänta. Så. Här. Vad gör du? Jag hämtar mina. Vänta, ursäkta mig, jag måste bara... Jag känner mig... Mina... Stumpen börjar gå ur. Så här! Ja, väldigt mörkt här va? Vi har aldrig filmat här. Nej, jag tror inte det. Det måste... Nej, det tror inte jag heller. Yes! Här! Jag tror jag ska göra en video sen, några månader sen, var det finns där. Ja, jag förstår att det har fått en massa fula vissna pinnar kan man säga. Mm, här är vissna. Okej. Okay. Jag ska försöka inte filma bilskylten. Det börjar göra en lite ogräs. Man kan ha något annat än så. Här är handskarna som är minst 10 år gammal. Och jag älskar att man laddar ute. Kommer du ihåg de här som liknar ormbunker som växte där? Ja, jag är fortfarande fulladdad. Ja, de har vi tagit bort. Det blir lite mer plats. Ja. I andra grejer. Här är våran balkon där. Ja. Det där är citronfinis. Och gräslök. Och sen tror jag att det där är vitlök. Och här är min jacka och påsarna. Får jag vänta då? Okej. Då vi kanske gör en fortsättning nästa senare i sommar. Det är ett äppelträd. Ja. Det har inte kommit på äpplen än. Så det kommer några i år.
Jag tror bil. Så det. Va? Blommor. Titta här. Du filmar riktigt nära. Vad du ska kalla den här videon? Ute i trädgården kanske? Ja. Där kanske det kan bli något i alla fall. Det är svårt att filma högt när man har laddare. Ja. Så. Vad gör du? Jag funderar på vad jag ska börja med tills din pappa kommer. Jag kan börja med att hoppa lite på bildskor. Ja. Här är massa påsar som är... Här är kidsskor. Är ni kommer ihåg hur det här var bara en vecka sedan? Det är egentligen roligt att se. Ursäkta mig, roligt att se. Vi lagat mat. Här har någon sallad. Vad tror du att det är? Sallad? Jag vet inte, jag ska också filma. Här är Andas hus. Laddas den inte? Va? Laddas den inte? Jo. Jag väntar till pappa. Jag ska också filma pappa vad han gör. Ja, kan du göra. Det blir lite både och. Det är egentligen samma film pappa och du ska. Ja. Jag orkar inte göra två olika filmer. Nej, det behövs. På söndagar vi ska filma alltid. Jag menar panelar vi ska lägga ut på söndagar. Kommer det en dag tidigt då kommer kanske någonting emellan. Den vita katten kommer och hjälper mig att leka lite så den är still. Han kommer nog. Jag måste, pappa kommer här. Kommer han? Jag vet inte. Jag tror jag hörde pappa, jag måste få kolla. Hon siktar mig, aj. Åh, jag ser pappa. Jag ska filma pappa. Vad gör du? Jag tar bort lite gammalt skräp här. Säg bara, säg lite grejer som du kan. Ta bort den här gamla tomatbusken här som har fått ut hela vintern. Prata ordentligt mycket. Ja. Ta bort den här stödpinnen också. Ska vi plantera lite kryddor. Växter där istället. Idag eller imorgon eller nästa vecka? Nej. Jag kan göra det nu idag. Ja. Och Linda gör Linda samma. Linda ska plantera. Ja. Jag bara ta bort så att man kan plantera. Jag måste bara prata med Linda och säga att hon ska ropa till mig. Du vet. Linda, snälla ropa men till mig att du ska plantera. Vad är din pappa? Pappa här? Ja. Då kan vi gå bort. Jag blir så glad att du ropar att du ska plantera. Ja. Kom ihåg. Va? Snälla.
kom ihåg att ropa, jag blir så glad. Pappa, snälla jobba, du ska också plantera. Ska vi inte plantera nu? Du kan plantera och pappa sen gör det. Mm. En person som man vet inte vem är han. Vad gör du? Jag väntar. Vad, du kan inte plantera? Ja, men jag vet inte var jag ska sätta dem. Kanske här? Ja. Rensa bort det gamla först. Ja. Vad ska vi se? Ursäkta mig. Mm. Det räcker. Massa. Här är gammalt skräp som har. Men där är. Vad ska vi se? Då är det en till som vi ska ta bort här. Ja. Ursäkta mig. Ja, kan du filma här? Är det inte fioler som växer där? Var? Där, kolla på sidan. På sidan, ställ det här. Den här? Där! Åh, oh, det har spridit sig dit. Jag kommer från balkonglådan. Uh-huh. Titta, vad fin! Nu ska jag visa dig. Jag måste bara zooma. Och kolla in i där är blomman som de pratar om. Vidare så vet du den här. Mm. Det här är ju oregano. Ja. Det är fint. Titta vad fin himmel. Ja. Det är inne regn på väg. Nej. Inte idag. Nu ska vi se, ska vi ta bort lite mer? Ja, ursäkta mig. Prata mer. Ja, nu tar vi bort det gamla. Eller du kan prata lite högre. Eller du kan prata lite högre. Jag vet inte vad de hör lågt eller högt för dig. Prata högre, tack. Ja, nu har jag tagit bort sånt gammalt skräp och rensat bort. Så. Det här är rönnbärsträd. Mm. Som man kan römma kan man göra gelé av. De är väldigt, väldigt sura. Mm. Väldigt fin. Vad är jorden fin? Prata höger, tack. Ja, det är inte så mycket man kan prata här. Det gäller att bara vända på jorden här. Kan vi gödsla lite här också. Sen. Vad du ska göra med växthuset snart? Ja, det ska jag sätta i städa och kanske måla lite på det. Någonstans och sätta i rutorna. Mm. Jag måste bara kolla hur mycket sånt här går fullt. Den laddas fortfarande och den är redan full. Jag menar fortfarande full och den har laddats nästan i 20 minuter och inte har gått en sån där procent. Ja, men det är ju bra. Då är det sant att man har en extra batteri, den börjar bli dålig. Jag menar, batteriet börjar bli sämst. Ska vi se. Du kan visa hur du gödslar. Ja, ska jag visa. Linda, vad gör du? Titta här. Vad är det? Jag vet inte vad det är, en klämma.
vet inte vad den ska vara till. Jag tror någon till. Han ramlade ner från balkonen. Jag tror till. Jag tänkte att det kommer lite blommor både på äppel och plommonträdet. Jag tror det där. Jag vill inte ha den. Nej, jag tror, hallå, jag tror det där är Elinor. Det kanske är. Jag har inte så liten. Det finns ingen annat barn utan Elinor är så liten. Du har inget sånt eller? Nej. Jag vet inte, den här balkongen kommer ifrån. Och när Nora i barn kommer. Ja. Tyst, de hör. Amen. Du kan sluta. De tycker de blir irriterade på ljudet. Ska och har inte gått en på en sån här liten pick under 25, jag menar under 21 minuter. Då man kan laddas och ladda den och sen man har en extra batteri som är rosa. Så här. Vad gör du? Slänger skräp. Vad gör du? Jag väntar på att plantera de här och vet du vad jag såg? Nej. Det växer blommor, både på äppel och plommonträd. Så det kan nog bli lite i alla fall. Då är tanken att det ska vara lite sån här kryddeväxter här och vi har ju redan här oregano och det sprider sig själv här. Vet du, det är jättebra. Och citronmelissen med. Lägger vi ut de här kommer de att sprida sig. Och citronmelissen. Hoppas inte ni har lite båst. Nej, men det gör inget. Jag menar, det låter som pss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 
kameran på riktigt. Då ska vi se, då tänkte jag också att vi ska flytta de här som växer här borta. Det är också citronmelis. Ja. Och... ska jag ställa dem här någonstans? För här kan vi ha lite andra grejer. Här stort. Väldigt stort. Vad är det här? Det känns skönt att du, jag och Fimon har du och sparas ditt liv i videon. Jag vet inte hur många videos du har varit med i en video. Du har säkert varit med i två videos. Ja. Så här. Här har vi en fin... Titta! Ta! Så! Jag trodde du skulle plantera. Ja, men det kan. Sen den här. Det ser väldigt dåligt ut där. Ja. Det är också en citronmelis. Den har väckt här några år sedan. Är man år? 2-3 år kanske. Mm. Bara för du vet inte hur många år. Nej, jag kommer inte ihåg exakt. Hur många år sedan vi har köpt de här? De har vi köpt i livsmedelsbutiken som sån här man ska ha fräscha grönsaker. Sen har vi planterat ut de här. Jag menar de här! Hur länge är de här odlingslådorna har stått? Alltså, förut har jag tagit in dem på vintern, men nu har de stått ute hela vintern för jag orkar inte plocka ner allting. Och här kan du filma, här har du vitlökar. Och vilken stans de kommer ifrån? Vilken affär? Jag vet inte, Ica. Oj vad det är salt. Ica på de här? Nej, de där. De kommer från plantan. Pan. Linda? Varför du tittar på trädet? Oj. Ja. Pappa dags att filma. Oh, väldigt mycket. Och titta vad konstigt. Plantagen. Här har du. Den är fin.
Där kommer den nog ifrån. Så här. Samarbete. Inne samarbete, tack. Låter konstigt, inne samarbete, tack. Här har du en liten kan plantera också. Vad är det? Det är väl också citronmelis. Det är svårt att tänka på. Det blir lite för mycket citronmelis, tror jag. Förlåt. Jag filmar ditt ansikte mest. Ja. Då ska vi se här. Vad du ska göra nu? Vi får nog ta och gräva i grop. Ja, jag ska också filma. Väldigt konstigt att allt som syns i den här videon ska jag filma. Vad gör du? Jag kommer ut lite jord här när jag drog upp och lägga tillbaka det. Vi planterar lite andra grejer här. Mm. Rensa här sen, plantera. Här växer ju vitlöken. Vi får se om det blir någon bra vitlök här. Jag filmar, det är roligt att filma. Inte för att jag vill ha mer prenumeranter. Och den är fortfarande inte ul. Titta vad mycket. Titta! Hallå! Ja. Pappa, kolla! Det är fortfarande. Ja, bra. Ja. Ja, nu glömde vi att gödsla lite här. Ska jag gå och hämta lite gödsel? Ja, jag filmar också. Gödslet, vilken stans kommer ifrån? Varför allt är plantasen här i livet? Gammalt. Gödsel. Men det funkar nog. Egentligen från somras. Jag ska visa. Jag ska gödsla lite här. Jag vet inte, du vet, vi har så fruktansvärt mycket citronmelis. Frågan är vad vi ska göra med den där klumpen där. Vi har ju redan det där. Kan man inte flytta citronmelisen bara då? Vi gräver ner den. Jag gräver den bredvid här då. Jag trodde du skulle gödsla. Dags för lilla gödslin. Kommer. Det ser konstigt ut. Ja, det blir nog bra. Linda, vad gör du? Jag väntar på att få sätta odlingen. Så. Mm. Hur mycket går? Så, har vi lite gödsel. Jag skulle filma! Vänta, titta vad lite går. Och Linda väntar på och plantera någonting. Och ner hela tiden. Vad gör du? Nej, jag finfördelar den här gödseln. Har den blivit klumpig. Mm. Om man har fått ut det så har den blivit skarvar. Och varför kunde inte du sätta den ut inne? Nej, jag vet
tänkte vi inte på den här växten. Väldigt dåligt för dig. Nej, det är ingen roll. Det funkar ju inte här också. Och jag är fortfarande fulladdad. Jag har svimat en hajtim och den är fortfarande laddad. Då betyder den kan laddas flera veckor. Alla tider som vi gör nu. Här är skolan. Här är oregano, det är fint att ha på pizzan. Varför? Åh, oh, det smakar gott. Den här videon är nästan lika längre som den förra. Den här videon ska vara mycket längre än den förra. Ja. Egentligen jag sa att de här videorna ska vara mellan 5 och 30 minuter egentligen. Mycket roligare att göra längre i band. Ja. Så, nu har vi planterat om det. Då ska vi gräva en stor grop här för att få ner hela den där klumpen. Oh. Aj. Jag måste bara sitta. Så. Så där. Här. Sitta. Hur mår du? Det går väl bra. Och jag sitter och filmar. Ja. Det var ett var ju så stor klump här som ska ner här. Vad gör du nu? Jag gräver i jorden. Vad gör du? Jag väntar på att vi ska odla dill. Mm. Fast behöver lite vatten här, säger jag. Och timjan. Mm. Den luktar, känner du hur gott den luktar? Nej. Luktar du inte? Det har gått av matlagning i alla fall. Det luktar som någonting med pissa. Nej, så farligt är det inte. Pizza. Pizza har man ju det på, ja. Det luktar verkligen som en pizza. Ja, men det kan man ha på pizza. Det hade ju jag ju. Jag glömmer aldrig den här lukten som... Vad för jordligt. Någon gång kommer du nog glömma bort den. Jag tycker det är bäst om oregano, ja. Det är fin att ha pizza. Mm. Vad gör du? Jag gör... Det kom lite jord här på. Ja. På den här oregano som jag har planterat här. Bebis oregano. Hejsan! Så, nu kan ni plantera dem där i det hörnet där. Jag filmar. Ska jag bara göra det jämna till det här jorden. Mm. Ursäkta mig, aj! Dags för en video som planterar. Så, och här har du en, här har du en sån om du vill ha. Jag tror vi har aldrig gjort en video där vi är på trädgården. Nej, ja, inte så här i alla fall. Vi ser var du ska stå. Då! Jag kan stå där, ja, det blir bra. Så. Vad gör du nu? Nej, jag bara studerar så. Resultatet. Mm. Kan var det dill? Var det något som man, du hade, persilja hade du ingen, va? Nej. Nej, då ska vi spara den tills vi köper en persilja. Jag kan köpa en persilja här i matbutiken och stoppa ner också. Linda, var du... Ja, det är fuktigt i jorden så den klarar sig. Linda, ja. Vad ska du göra efter den här? Ska jag sortera lite, eller vad ska jag rensa ner? Ja, och pappa? Jag ska städa lite i mitt växthus. Ja, och jag också filmar det. Ja. Jo, sitter i en stol. Men du ska inte ta och
avsluta den här filmen så är det en planteringsfilm och sen så blir det en växthusfilm. Nej. Ska du filma ihop allting? Ja. Varför växthus videon? Den blir väldigt långdragen och tråkig eftersom jag ska sopa och städa. Jag menar, jag kan sitta och filma dig. Sopa. Vilken? Den där, som är ganska gammal. Ja, den är gammal och dålig sopa. Jag bara sa det för att jag tyckte den var gammal. Ska vi kunna måla här? Sitta. Och jag vill sitta på en stol. Här är stolen som man kan sitta på. Vet du vad, vi tar fram den här stolen. Inte in i växthuset. Så. Ja. Så. Yes! Aj. Åh. Här målar jag bara en enda gång. Målar lite snarligt efter det. Fortfarande. Okej, jag ska avsluta den här videon, inte. Ja. Jag tror den här videon ska heta, du vet, plantering och du vet, växthus. Det blir nog bra. Vad tror du hur många timmar den här videon kan vara? Jag tror jag måste bara filma Linda en liten stund. Och sikta mig. Linda, vad gör du? Hur många timmar kan ta? Jag ska kanske filma det. Jag ska också filma det, yes! Jag ska filma Linnas matlagning sen. Efter hon är klar. Den här videon ska kanske heta, du vet, trädgård. Den var lite stor den här borsten till borsten. Du har någon liten? Kanske. Jag visar hon han ska filma. Och nu vi går dit. Välkommen till matlagningsprogramsen. Hej gud och mörkt är vitt. Här är mycket ljusare. Och innan den här. Kan vi prova? Hur många år de där är? De är från 81. Ja, jag orkar inte räkna hur många år. Är den passar bra? Ja, den har lite bättre. Egentligen det bästa för mig att ladda dem samtidigt som man kan filma. De kommer från Beltema.
Upp och ner, nej, fel. Vänta. Så här. Inne samarbete. Varför man måste säga inne samarbete på varje gång man visar något grejer? Väldigt konstigt. Jag sen som jag filmar dig då jag kommer ihåg dig mer och mer i varje video som du syns. Linda fortfarande fixar. Jag avslutar, vi går upp till lägenheten och gör en ny video som heter mat, du vet det där som hon sa. Titta på den där andra videon sen. Videon är säkert redan uppe då. Men ni ser på den här videon. Linda är där. Pappa är där. Och jag sitter här. Och sen som inte jag vill filma mitt ansikte mycket gjorde att ni syns mer än mig. Det är nästan som varje video som man filmar, det är sant som en blogg för mig. Här är den där. Och det där inne. Titta. Här. Och här är någonting som jag kommer inte ihåg vad man ska ha. Jag tror den här videon ska vara likadan som T4. Så, du vet. Jag menar du vet. Du vet. Programmen. Avsnitten. Ja. De är ännu längre, kanske 50 minuter. Kommentera om ni ser på Yomi eller inte. Prenumerera och kommentera, tack. Och kom och tumma upp videon. Jag vet inte om någon som har tittat på senast, jag menar du vet, matlagningsbilon. Jag har inte sett någonting. Hoppas inte ni har låter lite båsigt, hoppas inte. Pappa, vad gör du nu? Städar. Eller kan prata mer? Nej, vi kan inte prata när vi städar. Vi kan inte göra två saker på en gång. Varför du kunde plantera och säga lite? Jag måste bara på. Gå till Linda en liten stund. Här är den där som han tycker är för jobbig. För det där. Linda, är du färdig någon gång? Nej, pappa, mycket till. Mycket till? Lite till. Ursäkta mig. Jag längtar och filmar matlagningsprogrammet. Va? Jag tror jag ska göra en serie nästan varje vecka om matlagningsprogram. Nästan varje vecka. Ja. Här är bilarna som åker nästan varje dag. Det ser förvånad ut. Jag trodde att du slutade filma. Nej.
Kanske är det dags att avsluta videon då? Nej. Lite långdragen. Nej. Jag ska också fortsätta filma Linda. Tills videon tycker är dags att må lagen. Är du färdig någon gång? Nej, inte riktigt. Eller du kan gå lite fortare? Nej, jag vill gärna vara så noggrann som möjligt. Ursäkta mig! Ja. Det här är kastanjer, en del är kvar, men de här är inte kvar, därför gör de ingen nytta. Varför? Det är inte man undra. Den här trädet jamlar massa, du vet. Kastanjer. Ja. Egentligen kommunens träd. Och här är våra. Och här är de andras grannarnas bussar, buskar. Och ursäkta mig, nu ska jag flytta. Någon spinner. Någon går. Och bilar och grejer åker där. Hoppas ni ser. Jag vet inte, man kan fiska i karren. Nej. Det finns folk som har gjort det och inte fått någon napp. Man kan köpa. Ja, men det är nästan 20 000 har försökt. Och innan har fått det. Ja, det står på. Jag har sett på alla videorna som de sa. Jag har inte fått någonting. Hoppas du är klar någon gång. Vänta mig så. Vad du sätter den i min tå? Jag tror att jag såg min tå. Oh my, för inte du såg någon min tå? Hur många minuter matlagningsprogrammet ska vara? Det tar nog lite stund, för man ska ju steka köttfärsen och ha lite annat. Snygg dekoration på själva pajen. Jag längtar att visa matlagningsprogrammet. Jag tycker att det är roligare med bakgrunden. Ska du det? Nej. Den här kanalen ska vara allt möjligt. Lite bloggar, lite sån här, lite matprogram. Och lite sopor. Inte lite sopor. Här. Jag måste bara filma blommorna som syns här. Här är blommorna. Jag tror jag filmar bilarna här. Ni ser bilarna. Hoppas ni ser bilarna. Här är Linda i zoomläge. Så. Och en person som spinner. Och pappa fixar. Alla spinner nu för tiden. Kvinnor vill gå till gym. För du vet det här, vi som härjar i världen. Säg inte ordet, man får inte säga på YouTube. Nej. Jag har varit på den, men jag tyckte inte det var så roligt. Var det svårt? Gym. Varför? Nej. Jag tyckte man lukta, det var för svettigt. Vilket år? Det var länge sedan, säkert 20 år sedan. Jag vill inte betala en massa pengar bara för att gå dit en gång och sen aldrig mer. Det är väl onödigt. Varför? Det är det. Hur mycket du förlorat? Nej, men tänk att du betalar 200 för ett årskort, så var det bara lite en gång. Ändå väldigt lite för att vara så lite pengar. Tycker du? Vad kostar det egentligen om man går bara en gång? Det vet jag inte. Faktiskt. Så. Oj. Yes. Dags för gå på. Är du... Varför? Pappa kom!
kylskåp. Så. En påse där. Titta vad fint. Där ja, jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men du vet inte vad det är. Det kanske är sallad eller det kanske är något fint. Så jag har börjat lite. Jag börjar skaffa med maten. Gå in i rabatten. Där kommer det upp pioner. Mm. Tror jag det. Vi fortsätter att städa lite här. Är vi färdiga? Ja. Yes! Jag bara gå in i tvättstugan och hämta tvätten. Då, jag måste bara göra... Vänta, Linda! Ursäkta mig, jag måste bara hämta min jacka. Så! Linda! Linda, kom! Linda, Linda, Linda! Linda, Linda, Linda! Linda, Linda, Linda! Så, klar! Och vi filmar allt som vi ska göra. Ja, titta. Ursäkta mig. Vad fan? Dags för att gå in. Jo, dags för panelin. Och fima Lindas hår. Hon har jättefint. Klart man ska vara noga med att tvätta fingrarna. Så att man får smuts. Vems det här? Det här är vårt. Ja. Här är våran där. Åh. Och till... Det här är din. Som är ganska gammalt. Jag tror den blir full redan. Titta, det här är inne. Någon som inte... Man vet vad han är. Någon som måste bo här. Ja. Det kan inte finnas någon inte som bor här. Folk kommer ju inte in för de kan ju inte låna tvättmaskinen. Mm. Utan någon som frågar någon. Vad gör du? Jag måste bara filma det här gymmet. Var är lampan? Nej, vi tänder inte. Nu är vi färdiga. Vad gör du? Ja, färg gör du. Vilken sorts färg? Fönsterfärg. Och vilken färg? Vit. Ja, vi är klara snart och vi ska fortsätta filma matlagningsprogrammet. Den här dagen som jag... Så. Vi avslutar nu. Hej då!